Det var tekniska framsteg som startade bilens utveckling och en del var faktiskt eldrivna. I början var bilen ett transportmedel rätt och slätt. Så småningom blev den en symbol för det moderna livet och då blev designen viktig, det vill säga stilen på bilen. I bilens barndom oroade man sig för att skrämma hästarna som drog vagnar och kärror. Man fick inte tuta i onödan och man måste stanna om en häst blev orolig. De tidiga bilarna var kantiga och tunga och liknade vagnarna som drogs av hästar. Så småningom hittade bilarna en egen stil. När Henry Ford tillverkade bilar på det löpande bandet kunde priset sänkas dramatiskt. Runt 1900 ville man befria sig från alla nystilar och skapa något helt nytt. Flera olika strömningar ville bli den nya stilen för den nya tiden. Det var Jugend, klassicism, art deco, modernism. Jugend och art deco gav bilarna en mer konstnärlig dimension. De blev symboler för modernitet och stil och bilarna blev lägre, längre och eleganta med mjuka flytande linjer. Den bulliga formen på Chrysler Airflow blev typisk även under 1940-talet. Den första serietillverkade bilen i Sverige hade kommit just på Volvo 1927. Ett par årtionden senare bygger vi själva bilar här i landet. Bilar som tävlar med världens främsta märken. På Saab i Linköping startade man ett bilprojekt 1945 och den första bilen kom 47. 2 år senare tog produktionen fart hemma i Trollhättan. Depressionen 1929 påverkade biltillverkarna. Man ville minska luftmotståndet och bränsleåtgången och man härmade flyget. Art deco-stilen gick över till strömlinjeform. Man experimenterade med rundade former, strömlinjeformade nosar, böjda taklinjer och integrerade stötfångare. Tänker ju mest på Volvo PV444. Modernismen med Bauhausrörelsen påverkade den europeiska bildesignen genom att förenkla formerna och ta bort onödiga detaljer. Då blev europeisk bildesign i vårt tycke kanske en mer stilren design. I USA blev bilen en symbol för den amerikanska drömmen och speglade välståndet och optimismen efter kriget. Bilarna under denna Golden Age blev längre, lägre och bredare med slanka karosser, utstickande grillar och vingar baktill, gärna i pastellfärger. Bilen blev också viktig i den nya ungdomskulturen på 50-talet. Och överallt i Sverige samlas man kring amerikanska dollargrin från den här tiden. I nästa klipp ser man att en bil står för så mycket mer än att bara ta sig från punkt A till B. Come on now. I want you to meet a great new star. The new 1953 Chevrolet. Isn't that a sight to take your breath away? It's the best looking car in the whole world. Traveling west, wherever you go, Chevy service is best. Southward or north, near place or far, there's a Chevrolet dealer for your Chevrolet car. So make a date today to see the USA and see in your Chevrolet. Tyskland tillverkade lyxbilar under 30-talet, men Ferdinand Porsche fick i uppdrag att skapa en liten, effektiv bil, precis som den tjeckiska Tatran. Det blev en riktig folkbil 1934 och Bubblan var min första bil på 60-talet. Suezkrisen 1956 tvingade fram små, bränslesnåla bilar. Hunkojan, de små brittiska bilarna som kom i slutet på 50-talet, kallades senare kort och gott Mini eller Mini Cooper. Och i Japan tillverkas idag små Kei-bilar som subventioneras av staten. På 1960-talet gillade man muskelbilar i USA.
som Ford Mustang, inte att förväxla med dyrare sportbilar som man gillade i Europa. De amerikanska bilarna blev stramare och rakare, men de var fortfarande stora, breda och långa. USA fick konkurrens från Europa och Japan. Renault gjorde succé med sin Renault 4, skrytbilen fast tvärtom så att säga. På grund av oljekrisen under 70-talet blev bilarna mindre och kompakta med svagare motorer. Som ersättare till bubblan kom Volkswagen Golf 1974 som såldes i miljoner. Bilarna blev mer och mer kantiga och rent av fula kan man tycka. De amerikanska bilarna blev än mer europeiska eller japanska om man så vill. Jag tycker alla bilar ser likadana ut nu för tiden. Ser ut som fiskar. Och visst ser både sedan- och halvkombibilarna ut som fiskar numera. Bara stjärtfenan som fattas tycker jag. Japanska bilar slog igenom i Europa på 80-talet och USA 10 år tidigare. Det var från Japan den nya designtrenden kom på 90-talet. Precis som på 30-talet med aerodynamiska mjuka linjer. Inspirationen kom från gammal asiatisk filosofi där skönhet är förknippad med rörelse och formerna associeras med vind eller vatten. Alla bilar liknar varandra, eller är det bara jag som har svårt att se skillnad? Men så har det nog alltid varit. Man sneglar på varandra. Och ser man tillbaka så här så har det varit få som vågat sticka ut. Kanske Citroën. Och var kommer alla vita bilar ifrån? Syns de kanske bättre? Men nu tycker jag mig ha sett en hel del röda bilar också. Koreas bildesign har uppmärksammats en del. Där anses man vara bra på att kombinera futuristiska former med ergonomi. Och det finns så många nya kinesiska bilmärken. Biltillverkarna försöker skapa framtidens bil som riktiga vidunder. Men bilens framtid är ju osäker. Vad kommer självkörande fordon att innebära? Och frihet, det kanske blir att inte ha en bil. Bilen har alltid, förutom att vara ett transportmedel, varit en stark symbol, särskilt för manlighet. För kvinnor har bilen betytt frihet. Men så har det minsann inte sett ut i reklamen som varit full med fördomar mot kvinnor som bilförare eller som kuttersmycke. Det blir ännu mer synligt när man vänder på det. När jag ser reklam för bilar idag undrar jag vad det är man säljer egentligen. Ett av de kinesiska bilmärkena säger precis som det är. Ja, det är väl det allt går ut på när det gäller bilar, att bygga sina drömmar. Bilar har spelat stor roll i filmer. Här är några exempel. Jag hade tänkt visa bilar från Bond-filmerna, men de blev så många så det får bli en egen video. Nu när jag har gått igenom så många bilar blir jag helt säker. Nämligen att min favoritbil, alla kategorier, är min röda Volvo 142 från 69-70. Det är något med enkelheten och proportionerna och linjerna. Och att den gav mig frihet.